fråga. Egentligen är det så, jag säger det på svenska så kan du också. Är det egentligen så att det här förhållandet man och kvinna, det är egentligen helt överflödigt? Is the relationship between a man and a woman superfluous? Not needed, not necessary? I think it's unnecessary. This man and woman relationships. Because when we are together we make babies and more egos. So if we love everybody in a higher mental way, you don't need babies, or? Right. They're an extinct race. You understand what I mean? They don't need sex. Yeah. Oh. No, what I was really thinking was that it could be possible to love everybody. It is possible to love everybody. You can love, but we have made some kind of agreement that we are going to be in only twos all the time. But in reality, we could love many people. Yeah, let me... Hon säger, vi har gjort upp konceptet att vi ska vara två och två. Det är en konstruktion som vi har gjort. Men skulle det vara möjligt att lämna allting fritt? Yes, let me talk about it in terms of mind training or discipline. Låt mig tala om det i termer av sinnesträning eller disciplin. When the mind falls asleep and forgets the wholeness, it is very fragmented. När sinnet faller i sömn och glömmer helheten så är det väldigt fragmenterat. Yes, that's what the ego is. It breaks everything apart into separate parts. Det är det som egot är. Det tar isär allting till separata delar. And the ego is duality and also multiplicity. För egot är dualitet och multiplicitet. So, in order to reach that state of wholeness, it takes a lot of training of the mind. Så för att uppnå det här tillståndet av att uppleva helhet så krävs det mycket träning. So the Holy Spirit has to use many different mind training devices to help the mind reach that state. Så den helige Ande måste använda många olika sinnesträningskoncept för att få sinnet att uppleva den helheten. So we could say that, for example, yoga, or tai chi, or vegetarianism, or relationships, all of them they're all of them practices of disciplines. Till exempel yoga eller tai chi eller vegetarianism eller relationer är olika discipliner som man kan använda. Because they all require a commitment. För alla kräver ett åtagande. And this is why they are valuable. Det är för det som de är värdefulla. Yes. The ego does not know anything about commitment. Egot känner inte till någonting om åtagande. It is totally impulsive. Det är totalt impulsivt. It's like a wild child that has no parent. Som ett vilt barn som inte har någon förälder. Christ has a parent. Kristus har en förälder. It's God. Som är Gud. But the ego has no parent. Men egot har ingen förälder. And that's why it's crazy. Och det är därför som det är galet. So, for the mind that believes in the ego, Så för sinnet som tror på egot, it needs to learn through discipline about commitment. Behöver det lära sig om genom disciplin om åtaganden. Yeah. So your first question is, does the relationship between a man and a woman have any value? Så din första fråga är, har Or if it's necessary. If it's necessary, yes. And if it is being used as part of a discipline by the Spirit, it is very valuable.
Om det används som en del av en disciplin av den heliga ande så är det värdefullt. Because the Spirit knows you can't just go with your nose and be in wholeness. För anden vet att du inte kan ta dig själv i näsan och bara gå in i helhet. Yes. You need many steps, steps of mind training. Du behöver ta steg av sinnesträning. This should be completely intuitive. Och det här ska vara helt intuitivt. Some people, they like having different partners. Vissa människor tycker om att ha olika partners. They would find monogamy very, very difficult. De skulle tycka att monogami var väldigt svårt. They would not choose monogamy. De skulle inte välja monogami. But they may choose yoga or tai chi or transcendental meditation. Men de kanske väljer yoga eller tai chi eller TM istället. And there are some people that are not interested in those disciplines at all. Och en del är inte alls intresserade av de disciplinerna. But they have a committed relationship, a monogamous relationship that is part of their pathway back to God. Men de har en relation som är ett åtagande som är en del av deras väg tillbaka till Gud. Some of you may have met like a monk or a nun who says that they have a calling. Vissa av er kanske har mött en munk eller en nunna som har en kallelse. Yeah. They are not interested in male-female relationships or sexuality. Och de är inte intresserade av kvinna-man-relationer eller sex. And so it's not my job to judge between forms and say this form is better than that form. Så det är inte upp till mig att döma mellan former, att den här formen är bättre än den här formen. That would be back to morality, saying this one is of God and this one is not of God. Då skulle man vara tillbaka till moraltänkande, att det ena är från Gud och det andra är inte från Gud. Yeah. And Course in Miracles is not a moralistic book. En kurs i mirakler är inte en moralistisk bok. It's about training your mind and training your consciousness to be in alignment with God. Det handlar om att träna din medvetenhet till att komma i linje med Gud. But the forms vary for everyone. Formen varierar för alla. Yeah, it's highly individualized. Yeah, I think probably the one aspect that has been ignored for most centuries in spirituality is relationships. Den främsta aspekten som har blivit ignorerad inom andlighet är relationer. In fact, for many centuries it was believed that relationships were part of the problem and that you could not reach God through relationships. Genom många århundraden så har man trott att relationer har varit ett hinder för att nå Gud. So with the Course in Miracles you have a path that says no, the Holy Spirit can use relationships to help you reach God. Så i kurs i mirakler så är själva vägen att nå Gud är relationer. Kan vara. Yes. By realizing that every relationship is a reflection or a mirror of what you still believe in your consciousness. Varje relation, att inse att varje relation är en reflektion av vad man tror på i sin medvetenhet. So it's a way of tapping into your unconscious mind. Så det är en väg att komma i kontakt med sitt omedvetna. You cannot release something that you are not even aware of. Du kan inte befria dig från någonting som du inte ens är medveten om. And so the ego has a very different use for relationships than the Holy Spirit. Så egot har ett väldigt annorlunda sätt att se på relationer.